Nu ska vi se Robin. Robin Jobliden och Sara Jonasson, ja precis. Här kommer första paret som ska köra sin fotrunda i röda kläder. Nu är det så som sagt i fotrundan, de har ju, det är ju mer med akrobatik i den här dansen. Och då får man dela upp det, har man gjort. Så man kör en dansdel och en akrobatikdel. Deras akrobatikdel är fantastisk. Nu ska vi även se, deras, och se hur deras fotrunda är. Ja. Jag ska lycka till. Abrupt slut på musiken, men så är det väl rock. De har låtar och så... Det kan bli, det blev det, ja. Framförallt i våra lurar, tror jag. Det lite före de andra var. Det var fotrunda, ja. Och då är det ju så att det blir mer och mer... Ja, mer och mer. Alltså, det är väldigt gymnastiskt. Ja. Det här är ju med akrobatik och sådant. Och då vill ju vi att det bevaras en dans. Ett pardans. Och vilket är då att man får hålla i varandra, inte bara släppa varandra exempelvis, och att man gör platsbyten som alla andra. Ja. Vi är redan, så nu är David Widell och Sara Holmberg. Mm. Då, och jag, snabbt innan vi dansar här så pratade vi om det igår, Ingemar, att tiodansen har ökat lite grann, säger Ann, och det säger jag med. Rocken börjar öka i Sverige. Ja, rockdansare alltså par. Som... De börjar få en bra ställning här. Ja, härligt. Det här kan vara bra. Yes, det var David och Sara. Och här ser vi mellan de här två personerna, eller personerna, paren, mellan föregående detta, så kan det här vara lite snäppet bättre. Alltså, jag kan tekniskt. Ingenting av rock, det kan du inte. Ja, det kan jag. Jag säger inte att det kan vara, det här är lite, jag tycker det verkligen det här är snäppet bättre. För jag tyckte det var mer fart också. Ja, men det var också bättre grundteknik och ett mer dansant beteende. Medan dock är det så att akrorundan ger väldigt mycket poäng. Ja, okej. Okay. Och där sa faktiskt David igår, Daniel menar jag, att det ryktas om att det kommer hända något speciellt här idag. Oj. Rocken, som aldrig har hänt i Sverige innan just akrorundan. Vi får se vad det kan vara. Lars Brunström och Len Brunström här. Mm. Och samtidigt som de görs förberedda så kan vi också se att vi har tittare från Costa Rica också. Costa Rica, Israel, Kina. Det blir internationell sändning det här. Ja. Nu ska vi ha lycka till. Like a bird singing song.
Det tredje paret och sista paret har gjort sin fotrunda, Ingemar. Ja, det var tredje plats med 89-86 armhävningar i rad. Oj. Som en... Ja, det var väl bra tränat får jag säga. Mm. Ska vi göra så, Ingemar? Vi hälsar välkomna att in på golvet 303, par nummer 303. Lars Brunström och Helene Brunström. Mm. Jag ska snabbt se vilken klubb de tillhör. För det här kan inte jag i huvudet faktiskt, men vi ska snabbt bläddra upp rocken. Lars och Helene tillhör ALT, Danske Medal 10 i Sundsvall. Första paret, Lars och Helene, har genomfört, ja, det heter det, va? Mm. Genomfört sin akrorunda. Vi stod den första akrobatiska grejen, och det är en step in heter det, och kom upp i luften och de gjorde den rakt, för det är en sträckt sådan. Mm. Det var inte två volter på den. Nej. Så då är ju det uteslutet, vi kommer se alla tre. Ja, där får du hjälpa mig, för jag vet inte vad som har gjorts tidigare i svensk historia. Nej, så det, men nästa par här kanske det kommer ett tvåhåll om vi tittar. Och då brukar de lyckas tidigt, för den är ju jobbig. Ja, precis. Vad heter de? De heter David Widell och Sara Holmberg från Dansman Buggy. Jag kommer se henne med kärlek, men den är jävel David Widell. Jag också har ju tre saker. Men han är ju kvar här. Ja. Och du sitter här med mig. Nej, men... kärlek, han är jättebra. Vad är det här nu? David och Sara. Det kanske blir en dubbel nu. Ja, vi får se. Musiken är klar. David och Sara är klara. Varsågoda för er akrobat. We'll be right back.
Det var David och Sara som genomförde sin akrorunda. Vi sitter här och spekulerar vad det är som ska vara det här nya. Jag tycker det är en väldigt trevlig akrobatisk runda för att det är väldigt sällan man ser att, att en akrobatikrunda är så dansant som det här paret gör. Ja, nej, ja. Det svänger om dem och även lite trevligt till musiken och sådant. Oftast lägger man ingen vikt vid det. Utan man lägger bara vikt vid höjd. Okay. Massa rotation och lite musik. Ja. Så det var lite roligt. Då har vi ett par kvar då, ja. Och det är Robin Jobliden och Sara Jonasson från Halmstad dansklubb. Då får vi se om det... Det här är jag nästan säker på att det blir två volt om ni som är där hemma kollar nu i början och räknar varven med i luften. Nu kan inte jag så sagt mycket om Robin. Han är ju väldigt lång och ser lite vältränad ut. Det tycker jag hon också är. Ja. Tränad alltså. Inte ja, lång kanske. Inte. Precis. Det kanske är en fördel dock, jag vet inte. Var det lång alltså? Stark, tränad, generellt. Ja, precis. Vi tittar på Robin och Sara. Ja, mina damer och herrar, Ingemar står upp med armarna rakt upp i skyn här i kommentatorsbåset. Jag förstår på folket, för folk har hoppat och jublat att det här har hänt någonting. Ja, det är fantastiskt. Ja. Nu kommer jag att se så spikarna är på golvet att göra. Det är så inflation här, ordet fantastiskt, men det här är fantastiskt. Alltså det här är fantastiskt. På första plats ser vi då Robin, Jobliden och Sara Jonasson. Alltså det är så bra. De är från Halmstads dansklubb. Och ni ser lokalen, hallen står upp. Jag applåderar. Deras runda i akrobatiken här nu, så kan vi se att det här kan bli bra internationellt alltså. Så kul. Andra plats, David Videll och Sara Holmberg. Dansklubben Boogie från Lysand. Plats har vi Lars Brunström och Helene Brunström från Altira, Sundsvall.
se här också om vi snart kan få se på domarsiffrorna. Det kan ha varit intressant. Här. Ja, de ska bara titta där rabiga siffrorna. Ska se, akrorundan har vi här. Och där har du poängen i akrorundan. Höga helt enkelt. Ja, vi är 46,4, 33, 46,4. Det är liksom hur domarna sätter det är också lite relativt. Man kan inte säga, men vi har aldrig sett en sån här bra akrobatik runda. Jag kan säga att det varierar mellan från 7,6 upp till 65 i totalt sett på alla paren i variation. Ja, precis. Men så kan inte så, ja, det är avancerat, men så kan du inte kolla. Du måste kolla, förlåt mig, nu går jag igenom hur domarna ska, man ska kolla domarnas siffror här, men man måste kolla på B här exempelvis. Då har han går mellan 7,6 till 31,3. Medan G går från 12,7 till 53 poäng. Stor differens i alla fall. Det kan ja, man måste ta inom samma kolumn där. Men det är stora skillnader och framför allt. Kolla på det här. De har vunnit förut, men det här är fantastiskt. Okej, jag är lite jävla. Älskar dem. Ja, nu lämnade Ingemar. Han går på toaletten kanske. Det är så här mina vänner. Vi har haft en rockfinal som folk har jublat över. Och det är härligt att se att små dansgrenar blir så här positivt bemötta. Skitkul. Vi ska göra så här. Vi ska faktiskt gå över... en annan gren. Vi ska ha standard SM också. Efter det här och därefter så har vi efter de fem danserna som de dansar så har vi faktiskt en final kvar. Och det är buggen i slutet där sen. Vi ska låta paren lämna pristrappan. Det blir nog uppvisning tror jag också faktiskt för att Robin och Sara har nämligen lämnat sina kuttidor. Nu ska vi se om några program. Ingen har tagit min program. Jag kan inte tillbaka det. Ja. Då ska vi se på lite rocksup igen. Nu är Robin och Sara här. Kommer han göra vända riktning på hennes rotation igen, tror du? Eller så bara visar att det är massa. Ja, så är det nog. Ja, det är bra. Det här var tre rockpar, ett SM1 med svenska mästaren i mitten i vitt. Kul ändå att alla tre gjorde en volt. Mm. Det är kul.